Patrik Persson heter jag, är ordförande i Storumans kommuns fullmäktige. Vi har haft möte idag och här kommer ett litet kort referat från det mötet. Vi hade 40 ärenden på listan och många av dem var medborgarförslag och motioner. Medborgarförslag från många unga människor i vårt samhälle. Kul att ni engagerar er. De stora frågorna på dagens möte var årsredovisningen och ansvarsfrihetsfrågan för styrelsen och nämnder. Årsredovisningen blev godkänd och Storuman gick ganska bra 2020. Och det ser bra ut också inför 2021. Men svårare tider ska komma, tror man. När det gäller ansvarsfriheten så beviljades alla styrelser och nämnder ansvarsfrihet. Men revisionen hade riktat en anmärkning mot kommunstyrelsen kopplat till den här försäljningen av fastigheten Montören 1. Kommunfullmäktige beslutade att rikta den anmärkningen mot kommunstyrelsen. Och under mötet så rapporterade kommunstyrelsens ordförande Thomas Mortsell om vilka åtgärder man hittills hade vidtagit till kommunstyrelsen och vad som skulle komma i framtiden. Så ärendet är nu ur världen för tillfället och fortsättning följer om förbättringsåtgärder. En annan stor fråga som var uppe idag, det var ju den här frågan om gymnasieförbund. Storumans kommun föreslås bilda ett gymnasieförbund tillsammans med Vilhelmina kommun. Och det har också fullmäktige beslut om att gå vidare med idag. Sen var det en fråga om Tärna Alpina gymnasium skulle få vara kvar eller inte. Och fullmäktige har beslutat om att låta Tärna Alpina gymnasium vara kvar. Och bli då en del av det nya gymnasieförbundet. En annan fråga som var av intresse och som många av er, ni som kommer att titta på det här, har intresse i. Och det gäller badhuset i Hemavan. Och det har ju varit en massa motioner och insändare och diskussioner kring badhusfrågan i Hemavan. Och nu har det varit en utredning och utredningen har lett fram till en massa förslag. Men eftersom det har kommit fram nya tankar och idéer efter utredningen blev klar så har den återremitterats för att ta hänsyn till de nya sakerna. Så där fortsätter också frågan efter sommaren. Förhoppningsvis med ett underlag till beslut så snabbt som möjligt. I övrigt så fattades beslut om några nya ledamöter i styrelsen och nämnder när personer har sagt ifrån sig sina uppdrag. I övrigt finns resten att läsa i kommande protokoll. Tack för mig.